kommer då här och har cirka 100 meter kvar till start. De är iväg i Yesbox Derby Monté. Snabb ut, 3 Victorio Star, 2 Shogun DK. Längre ut har vi nummer 5 Olympic Kronos i tredje spår, 7 Julio Deluxe. Sen har vi där bakom som sista ett Raga Muffin. Samtidigt som 5 Olympic Kronos är framme hos 3 Victorio Star vidare spåren nummer 7 Julio Deluxe. Nummer 7, Julio Deluxe, kommer upp utvändigt ledande 3, Victorio Star, när det är dags för 500 meter utav detta montelopp. V4-ans inledning på tredje plats, nummer 5, Olympic Kronos. Vi har öppnat 500 meter på 11,1. Fjärde häst, sedan 2, Shogun DK, sedan följer som femte ett Raga Muffin här 1500 meter ifrån mål. Så leder och anför 3, Victorio Star, Ina Aho, snett på utsidan. Den stora favoriten i loppet, 7 Julio Deluxe. Sofia Adolfsson finns på utsidan, sedan finns 2 Shogun DK. Sitter upp där, gör Jessica Pilenberg som finns som tvåa i andra spår när det vankas passering 1000 meter här utav Yesbox Derby Monté. Kommer till 1000 meter här i ledningen, 3 Victorio Star varvar på 13,5. I tredje spår där hänger 2 Shogun DK ser det ut som. Sedan följer där invändigt 5 Olympic Kronos. Sist fortsatt i kön ett Raga Muffin kommer här med 900 meter kvar till mål. Full fart då i spåren på bland annat nummer 7 Julio Deluxe och 2 Shogun DK. 3 Victorio Star får ge sig på innerspår. Sida vid sida, duellera nu. 7 Julio Deluxe under tuff uppvaktning av 2 Shogun DK. Dessa två har lämnat upp en lucka ner till tredje hästen, 5 Olympic Kronos inför den sista svängen. Sedan följer 3 Victorio Star, 1 Raga Muffin som framme som fjärde strax. Men sida vid sida duellerar de här 1500 meter på 12,8. Ser ut att vara ett litet övertag i andra spår just nu för nummer 2 Shogun DK på 7 Julio Deluxe. Som dock kommer tillbaka invändigt. Där bakom tassar och smyger 5 Olympic Kronos när det vankas upplopp här utav E4-ans inledning. Yesbox Derby Montén sida vid sida alltjämt 7 Julio Deluxe tillsammans med nummer 2 Shogun DK. Nu kommer det tredje spår också nummer 5 Olympic Kronos. De duellerar fortsatt sida vid sida. 7 Julio Deluxe kommer tillbaka. 2 Shogun DK längre ut 5 Olympic Kronos. 3 hästar i slutstiden här den sista biten. Julio Deluxe, 2 Shogun DK, 5 Olympic Kronos. Hon har till sista biten in mot mål. Ja, vi startar upp med en hemmaseger i Derbymontén. Jessica Pilenberg och Mikael Pilenberg, Shogun DK. Ska få ta emot blommor och priser. Stort grattis, Jessica. Tack så mycket. Vilket upplopp och vilket lopp det blev fast det var så få hästar. Ja, men han har börjat sölarna, han ligger i rygg så tänkte jag måste rida för han börjar slappna av. Så tänkte jag, det får bära eller brista. Ja, vad kände du där när, om vi börjar från start då? Jag var inte riktigt med bakom bilen. Han har varit slöare bakom bilen på sistone. Så vi försökte väcka till honom med nytt huvudlag och så. Men nej, han var inte så rapp. När han kom upp utvändigt om häst då? Ja, då svarade han riktigt bra. Så tänkte jag måste ligga lite grann och vara på väg framåt. Och då svarade han och sa att det är lika bra vi kör. Vad hade du för feeling här precis sista biten, 50 meter kvar? Då trodde jag att när jag skulle komma och ta mig. Jag tänkte fan också. Trodde du att du hade vunnit eller väntade du in resultatet? Jag väntade in det. Jag var inte helt säker på den utvändigt. Jag hade koll på den invändigt men inte utvändigt. Vilket fint montéfacit han har. Förklara varför. Ja, han har väl fått en ny tändning. Vi tänkte vi testa för jag var på väg att lägga ner licensen. Men så sa vi med prova Shogun. Så sa, ja, men då behåller jag något år till så testar vi honom. Och så har fallit väl ut. Vad betyder han då eftersom du ändå fortsätter på grund av honom? Ja, han betyder väldigt mycket. Han har varit hos oss länge och han strular mycket i kurven och allting. Men nej, i Montén blir han bara starkare och starkare. Nu kan jag till och med rycka tussar och göra vad jag vill i sista sväng. Så det känns riktigt bra. Härligt. Tack. Grattis. Micke, kom. Är du lika glad som Jessica? Ja, jag är väldigt glad för detta. Det är hemskt att stå sidan om när det gäller Monté. För man kan inte göra någonting. Nej, det är svårt. Vad var din känsla? Det var riktig ridning där på bortre långsidan. Ja, jag trodde faktiskt vi skulle vara med i spetsstriden. För vi har satt på en open ice idag och skulle ladda. Men samtidigt får han sköta det själv. För annars kan han bli alldeles för hetsig. Så att, ja, sen fick han ett bra lopp. Och sen rätt som det sitter hon i tredje. 1100 kvar. Tänkte jag,
gör hon nu, men han springer och såsar lite emellanåt. Så att, hon hade koll på läget? Ja, det hade hon. Mer än jag. Ja, vad härligt att se honom funka så fint i Monté. Ja, det är underbart att han har tänt till så 9 år gammal. Och jag vet att han kan ju springa hur fort som helst egentligen, men han har varit lite trött på det vanliga travet. Så att det känns underbart att få igång han på detta med Monté. Fortsätter ni lite så här också, antar jag? Ja, jag lär ju inte få köra han på ett tag i alla fall. Ja, det kan bli nu, för nu är det 2 månader till nästa. Och det kan bli att jag får köra ett preparelopp, som hon kallar det. Så. Du får nöja dig med det helt enkelt. Ja, jag är jättenöjd att stå inom oss. Stort grattis till segern. Tusen tack. Hemma seger alltså med Shogun DK som inleder den här derbyhelgen.